kanal. Idag är det torsdag den 17 februari och klockan är 08:11. Idag ska jag gymma och sen ska jag städa och tvätta. Och glöm inte var att följa mig på Instagram. Här är min sida. Och nu står jag i Julius och Jensson och jag har mat. Japp, vi hörs! Nu var det ett tag sedan som jag pratade med er. Och klockan är 08:36. Jag har klätt på mig. Och nu så har jag klätt på mig mina utekläderna. Och uta till gymmet. Vi ses på gymmet. Nu är jag på gymmet. Och klockan är 09:04. Nu så jag klär av med mina utekläder. Och börjar gymma. Vi hörs efter gymmet. Thank you.
pratade vi i och klockan är 10:02. Nu så har jag glömt på det min utdeklare och åka hem och städa. Vi ses hemma sen. Nu är jag hemma igen från min mät och klockan är 10:47 och nu så jag börjar städa. Och sen så jag till tvättstugan och tvättar kläder där som är. Vi hörs sen efter städningen och tvättningen.
pratade med er och klottade 18:49. Jag har gymmat, städat lägenheten, tvättat kläder och distat. Och nu avslutar jag blodden och ni gillar blodden. Visa i stort tumme upp, kommentera, dela och glöm inte att prenumerera. Då blir jag superglad om ni vill så gärna ta hand om andra. Kramas och pussas lite på andra. Och glöm inte att sprida kärlek.